Hallå allihopa! Innan jag börjar den här videon så vill jag bara välkomna alla nya medlemmar på kanalen. Linus Wallberg, Mikael Johansson, Mattias Lindström, Jan-Erik Gustafsson, Stefan Pettersson och någonting som jag har svårt att uttala, Ryzen Forever. Jag hoppas jag har uttalat ditt YouTube-namn rätt. Så jättekul att ni har blivit medlemmar. En del av er kommer få vara med i helgens livestream. Och en del av er kommer få möjlighet att få lite extra material och så vidare. Så att jätteroligt. Välkomna. Men nu kör vi igång. Vi ska greja med grollen. Det har regnat halva dagen. Jag trodde inte, för jag kollade på SMHI igår kväll. Och det skulle bara vara lite mulet idag. Men det har både regnat och haglat. Så jag känner att det är lika bra att jobba lite grann med grollen. Så det gör vi nu. Det vi ska göra är byta fläktrem och sätta på två nya slangar. Det tror jag kommer bli toppen. Ja, eftersom vi har lite bråttom idag så gör vi som kockarna. Vi har förberett lite grann. Så jag har skruvat den kylarslangen på ovansidan. Jag har skruvat den de två undre skruvarna, för det här har ni redan sett mig göra en gång tidigare. Och sidoslangen ställer vi åt sidan. Så. Då ska vi ta den fläkten. Och då är det så här att några har skrivit till mig att jag har satt fläkten åt fel håll. Men det är faktiskt så att den suger faktiskt luften mot motorn. Vi skruvar den detta och så sätter vi dit en ny fläktrem. Jag fick en fråga om inte jag kunde köpa en hylsnyckelsats för tum. Och jag har både hylsnyckelsats för tum och millimeter. Och även blocknycklar. Så jag använder faktiskt tum även i hylsnyckelsats. Sen hade jag polygrip häromdagen som jag drog åt generatorn med. Och det var lite ifrågasättning om det. Men det är så här att ibland när man ska göra någonting så känner man att man har lite bråttom. Och istället för att leta rätt då på rätt nyckel så har man en polygripen till. Och då använder man den. Så det är inte svårare än så. Jag försöker använda rätt nycklar och rätt verktyg. Men ibland så gör man en genväg. Innan vi fortsätter. Jag måste bara visa er. Nu regnar det och haglar. Jag vet inte om ni kan se det. Ser ni de vita här? Man kan nästan tro att det är konstgödsel. Så det är inget jätteroligt väder. Jag skulle ha harvat färdigt igår. Men vi fortsätter. Vi tar den detta. Så här. Så. Lägger den åt sidan. Så. Då har vi den. Är det samma nyckel tror vi? Jajamän. Då har vi löst den. Det är nämligen så här att jag vill gå in under här och förflytta den här. Jag vet inte vad den riktigt heter. Nu tappar jag ner brickan någonstans. Får vi plocka upp den sen. Jag vill flytta den här lite utåt. Och det gör man ju genom den inre modulen. Så att jag plockar ner fläktremmen och så går vi därefter. Nu har jag lossat muttern på baksidan. Så. Så tar vi den här och så hivar han åt fanders. Tack så mycket, adjö. Här är det dynga, men det kanske inte har någon betydelse. Men det är den här som jag vill flytta bakåt på grund av att den är för nära motorn. Så. Sen ska jag ha en gummiklubba. Jag har ju varit så duktig och hämtat en.
istället för en hammare. Fick lite ovett sist då. Tänkte vi kör gummiklubban nu då. Så. Och så. Sätter vi en skruv. Här. Ska vi skruva dit den. Så. Nu har vi satt en dit den. Nu ska vi försöka få ihop de här tre så att de står i linje med varandra. Då tänkte jag att jag tar en liten gradmätare som jag använder när jag bygger. Och så sätter jag den emot den här nu. Och så går jag ner och så tittar ni här nere. När jag sätter ytterkanten här så vill jag att den ska gå i linje med den där nere. Och nu gör den inte det, så då måste jag trycka in den lite grann. Då kan vi ta gummiklubban. Oj, och knacka lite grann. Nu känner jag att den går precis. Så den ytterkanten som är där går precis i ytterkanten där. Så nu ser det ut som att den går i linje med den och den går i linje med den. Så nu ska jag skruva den det här igen så att vi kan dra åt den inre. Så jag skruvar den detta så ses vi när det är färdigt. Så. Där. Så ska vi se om vi kan få den så. Här är det ju oljigt. Jag måste nog spruta rent här och göra rent den här så. Nu ska vi försöka dra åt den här då. Då ska vi givetvis ha rätt verktyg. Då ska jag hitta den. Var samma nyckel kanske. Jajamän. Nu gör vi det. Drar vi åt den här. Ska vi se här. Då ska vi ha. Vi ser om vi kan dra åt detta ganska hårt tror jag, va? Så. Och vi är färdiga med det. Kanske skulle ta torka ur den här lite grann. Den vänder igång. Det kan vara mycket fett i den här som snurrar omkring. Det är väl ifrån det gamla, kan tänka mig. Så. Vi sätter tillbaka den här. Där. Och så sätter vi skruven. Så. Nu sitter det här. Har vi dratt alla fyra. Så ska vi dra åt centrumbulten. Och då tappar jag ner den lilla brickan ner i här. Den, det gör ingenting om den hamnar ner där. Och så drar vi. Så. Kan vi dra lite grann till. Perfekt. Kolla, kolla. Nu sätter vi dit den nya fläktringen. Men innan dess så ska vi göra en sak. Vi tar faktiskt lite brake cleaner. Och så gör vi rent de här. Så att det blir, vi tar bort all olja, tänker jag. Det är lika bra. Det vill vi inte ha här. Massa olja på fläktringen. Det slirar bara, va? Då är det bättre att
spruta rent. Göra rent den. Man saknar den här. Generator. Generatorn här. Och här känns det inte som att det är... Vi sprutar på här med och gör rent den också. Nu har vi gjort rent den, vi har gjort rent den, vi har gjort rent den. Nu ska jag på med fläktrem. Vi ser här om vi kan få ner den här. Enligt återförsäljaren så ska den här stämma. Så. Och så ska vi på med den här. Så. Nu sätter den här på. Nu ska vi bara spänna åt den här lite grann. Generatorn. Och så drar vi åt den bulten. Så. Nu kan jag trycka in ungefär 2 cm på den här fläktremmen. Jag tror att det är lagom. Nu gjorde jag ett fel. Igen. Åh. De här 4 får jag skruva igen. Och så får jag sätta dit fläkten. Jag sätter dit fläkten. Och sen ses vi efter det. Åh. Så. Nu ska detta fungera. Återigen. Man får lära sig av sina misstag. Nu sätter vi på den här slangen. För jag hade köpt en ny liten slang. Så vi mojar med den. Då så. Då byter vi den här lilla slangen också. Hoppas att den här passade. Passar den tror jag. Slangklämman. Jajamän. Ni kan ju se här. Den är helt sönderbrusten. Så det är dags att byta den. Så. Den har suttit i 100 år den här. Så. Tar vi den där. Tar vi den där. Känns alltid skönt. När vi. Har tagit isär. Så vi byter ut till nya. Grejer. Så. Då sitter den där. Och den sitter där. Så. Nu sätter vi på kylet. Det här kylet har jag blåst rent. Spolat rent med vatten. Så det är rent. Så. Så att det är inte något skräp i det här. Och jag spolar rent och jag tyckte inte jag fick något skräp i det heller. Så. Så drar vi hit den här nitron. Frågan är hur många gånger den här ska hålla. Så. Nu sätter vi dit den andra slangen. Bakom här, den nedre slangen. Ska vi se om vi kan få den här rätt också. Kan det bli rätt där? Eller kan det bli rätt där? Den ser nästan lika identisk ut om man ska vara riktigt ärlig. Gör vi så. Då sätter vi den. Där. Sätter vi den. Där. Så. Och så skruvar vi åt den. Nu börjar man ju lära sig. Det här. Vi ska se här om vi kan släppa den här lite grann. Så. Så drar vi åt den här. Det är lite roligt. Det är mysigt. Hålla på här ute i verkstaden. Så. Nu drar vi åt undersidan. Så att inte de flyger åt alla håll. Så spännande.
det här till att fungera. Så. Nej, det här känns riktigt bra. Jag tycker vi startar upp den och ser om det går som det ska. Som ni kan se så går fläktremmen riktigt bra. Verkar fungera som det ska. Nya slangar. Känns riktigt, riktigt skönt. Ah, det här är gött. Det här gör ju faktiskt att jag till och med känner mig säker på att jag kan köra den stora harven. Fjäderharven hörde jag någon annan sa att han hette. Ja, det här är riktigt spännande. Vi stänger av. Nu är vi nästan färdiga. Vi har bara huvuden kvar. Men jag tänker att barnen och familj skriker där inne. Vi ska laga mat och så vidare. Så jag tänker att jag tar huvuden imorgon. Som alla vet så finns vi ju överallt på sociala medier under namnet Fattigbrukaren. Tack alla ni nya medlemmar på kanalen. Jätteroligt. Och tack alla ni nya prenumeranter på kanalen. Ha? Vi är ju långt över 10 000, snart 300 nu när den här filmen spelas in. Jag tycker det är så magiskt. Vi syns nästa video. Ha det gött. Tja.